Här sitter jag med Jane Runesson som är en av instruktörerna på Plitas. Du har haft oss i löpning, du har haft running school för oss och lite bootcamp. Jajamän, det stämmer bra. Och jag tycker faktiskt att en av de running school var de mest användbara passen som jag har varit på. Just det här med tekniken. Vad är det vanligaste felet folk gör när man är ute och springer? Alltså det vanliga skulle jag nog säga är att man inte tänker på hur mycket armarna har för betydelse. För många springer liksom vanligt så här utan att ens tänka på att jobba med armarna. Ja. En del springer ut med armarna så här åt sidan. Och därför är det väldigt bra att göra en sån övning som vi gjorde på det här running school. Mm. Att man till exempel har armarna upp ovanför huvudet. För då känner man hur mycket betydelse armarna har i löpningen. Så att man verkligen jobbar med dem nära kroppen. Hela tiden. Ja, precis. Ja. Och bootcampen, den var riktigt rolig. Körde du sådana bootcamp-övningar hemma också? Inte vanliga klass i veckan har vi inte. Däremot brukar vi ha på vissa convention och sånt att man har lite bootcamp. För det var väldigt kul sätt att träna på. Ja, det är superroligt. Man är i en grupp och man kör och det blir lite lek av det hela. Man har lite uppdrag och den biten också. För jag känner, nu ska vi faktiskt tillägga, du sitter här med hatt. Det är lite kväll. Det är också en del av Pita, så vi har haft väldigt roligt och trevligt tillsammans här. Ja, absolut. Men det är din andra vända som instruktör. Det är den tredje gången jag är här. Mm. Vad tycker du är så bra med de här träningsveckorna? Nej, men det är väl att man får träffa så himla mycket olika människor. Det kommer folk hit som tränar hur mycket som helst. Det kommer folk som nästan aldrig har tränat. Den här veckan kom det en som gick med rullator. Men alla är ju här för samma anledning. Man vill träna, man vill må bra, man vill någon form av friskvård. Mm. Man kanske vill springa, man vill dansa zumba eller hiphop, man vill gå på aqua for fun, man vill löpa, man vill gå på morning yoga. Eller så vill man bara ha en mycket inspiration. Mm. Och den här träningsglädjen, det är det som vi vill förmedla. Så du siktar på en vecka till sen till våren? Absolut. Tusen tack, Jane.